är det enda. Jag får carry. Men jag ser duktig alltså. Ja, men tackar. På att clickbaita. Ah! Oh, burn! Nej, jag bara skojar. Är den här? Nej. Nej, jag är inte alls. Nej, okej, då är den inte där då. Han kommer ha ihjäl mig för jag har inget vapen. Nej, han jagar dig istället. Nej, han är inte alls här, Kevin. Är ni i huset fullt? Jag kommer Gnelly! Ja. Gnelly! Är han kvar eller? Nej, jag dör då. Ja, men då så. Ja, vad är problemet då? Men jag sa ju... Vi inte äter jämst lägger 50 kronor swish som igår, all right. Vi ska försöka vinnish. Det är klart han är det aldrig. Det var ju jag som är med oss, Sveriges bästa clickbaitare. Åh, nej, jag ska skriva. Sluta. Allt jag bara dryga, va? Ja, ja, det är lugnt, det är lugnt. Vad säger du om Sveriges stolthet? Vaggrid. Om Vaggrid är Sveriges stolthet, så då är det någonting som inte stämmer alltså. Hette han David som skrev? Ja, Davve 18. Jajamän, det är också mod på mig. Aha. Nej. Finns inte en chans att Vaggrid, den där skethålan, är Sveriges stolthet. Han vill att jag ska ha fanträff i Skillingen. För att vara helt ärlig så har jag aldrig varit i Vaggeryd, så jag ska inte säga något. Jag trodde att Nässjö och Gislaved var samma sak, men det var det tydligen inte. Nej, kom igen, Kevin. Seriös? Ja, men typ. Inte samma sak, men att de låg nära varandra. Yes. Det är för jag vet att min broder Dominic bor i Gislaved. Stämmer. Men var bor du, ja? Växjö. Och herregud. Eller strax, nej, det, strax utanför. Nej, det är Sävsjö man är på där hoppstället. Ja, det stämmer nog. Godaborg. Precis, precis. Vi hörs på Algan. Känns det Sveriges stolthet, eller? Finns det mer rift här, eller? Ja, de är jättemånga här. Ja, jag ska hitta en rift här framåt. Jag ser de är ingen. Jättemånga vid parken. Jo, de är där. De är i Greasy alltså. Jaha. Jag hittar rift, jag tänker inte. Nej, Albin, han är på Twitch. De springer till riften, grabbar. No. Vi måste intercepta dem nu, all right? Fast det finns ingen rift där borta, eller? Nej, det är någon som redan tagit den riften. Jag kommer, Kevin. Jag är på väg nu. Det är folk bakom dig från Greasy. Fick båda. Det är någon som är i staden. Yes. Åh, oh, akta. Jag är ingen bygg. Akta sniper. Han är vit. Nej, åh, där bak. Jag fattade inte var snipern var. Akta, han är från hamburgershoppen. Åh, oh, jävlar, är de bäst i världen eller? De pushar på nu. Alltså han är så låg den ena. Jag trodde jag skulle träffa rampen. Han kommer på höger sidan på lite. Jag vet. Men vad fan? Håll! Ja, jo. Ja, jo. Ha det gott, Harry. Ja, den är min. Träffar. Ligger mycket där. Här. Där har vi. Alltså mycket HP har som man. GV! Ey, på tal om! Tack så jättemycket för din sub, min broder. 6 månader, fan vad du är snäll alltså. Tack så jättemycket GV alltså. Du streamar ju med heltid. Tack så jättemycket GV. Va? Kan du smsa till Tutsi och skriva glöm inte Kevse, fredag om 2 dagar. Kan du göra det? Du är jättesnäll. Jag behöver skott och bygg och hyl och allting. Ja, jag med. Sniperskott om någon har. Mio, jag såg inte. Tack så mycket för din host i alla fall. Hallå Mio. Någon sköt på mig. Close up.
Klicka käften med punchen och what the fuck, tack så jättemycket kungen i sån! Nej, jag har inga sniper, du Uli. Jag har inga skott på mig, alltså. Kevin. Tack. Ja, det är klart. Taggade han där under dig. Thank you, bro. Tack så mycket, Coldsplays. Tack så mycket. Hallå, Theo. Välkommen till kanalen, mannen. Verkligen, tack så jättemycket. Var det någon som hade minst eller vad sa du? Fråga Kelsen vad han fick. Ja, de är slut. Ja, jag fick ett Elgato Stream Deck av alla mina mods, alltså. Tack så jättemycket. Det är så sjukt, det. Vem hade minus? Ja, de är slut. Jag har lagt dem. De är slut. Okej, då dricker jag två stora. Vi får se sen, Snoken. Ingen som har bandat på sig. Allt är fan dåligt, alltså. Jag har AR-skott till dig nu. Kevin, har du sniper? Ja, det har jag med. Lägg då, AR och sniper. Tack. Tack, brush. Nemas. Inte bra dator, men det blir en bra dator. Nice. Hallå, Elias. Okej, nice. Har det gått, hej Albin. Ja, vad händer? Inte mycket. De springer fram på oss 90. Calculator, är du med? Och de är två. Det är fyra stycken inne i... Snobb, eller vad fan, Snobby heter det inte. De är close oss. Alltså jag siktar som en kratta idag. Så ja! Kommer från typ tilter också, eller skott där i alla fall. Så ja! Bra spelat, va? Bra spelat, kompis! Jag behöver fortfarande bara dag. De kommer från tilter nu också. Jag knockar den uppe på berget. Nice. Is this custom game? No, it's not custom game. Du är bättre alltid upp på dig än India. Är det så, Berlin? Är du norsk? Kämpegött! Ethan, I play Swedish custom games only. Swedish. Tack, min vän. Är jag själv nu, eller? Välkommen tillbaka, David och Emily. Var knockar du han, Jas? Uppe på berget. Till höger, du vet, uppe vid... Lilla hydda. Ja, hydda. Han har ett HP borta där. Åh, jävlar vad de bygger! Kom, vi måste ta dem! Wow, de byggde upp hela allting. De trodde Sims, alltså. Han är knockad. Nej, vad fan! Nice. Alla vill till Vaggrid, men får väl ju dö. Är det så att alla finns till Vaggrid? Alla vill till Vaggeryd, men få vill ju du. Jag fattar det, hajar. Ja, jag fattar att du fattar. Nu då han på berget. Vart då? Jag vet inte, jag fick loot, eller jag fick killen. Han hade ingenting vettigt. Han hade minus dock. Jag kan ta igenom det finns. På en hel del fina grej på projektet. Jag ska se, jag ska kolla. Skriv mig efter streamen, brush. Har du en extra mini? Ja, det är lätt. Två eller? Nej, en behövs bara. En bara? Kör du CS? Nej, fan alltså. En är tiltad, en är tiltad i Trump Tower. Han pushar in i mitten huset, ofärda huset. Jag tycker Kevve är ett bra namn. Kevve alltså. Gå ut mot Bultis. Han är ute direkt till höger där, Bult. Oh. Den tog han jävligt fort. Jajamän. Ska vi byta? Du får jag vet inte. I förrgår, Jekese. Jag tänker inte byta den här. Ja, en feting till dig, Jost, den ligger här. Oh. Tack ska du ha. Killstila Jas, eller nej, man. Jättemycket i förrgår. Nej, man.
Mr. Killstil är deluxe. Ta du och lugna ner dig. Nu känner jag mig lite nördig i kistan faktiskt. Vilka gubbar du köpt? Skull Trooper, det är det enda jag har köpt. Vad gör du där uppe, Buttis? Ja. Vi pinnar vidare, eller? Ska du kolla? Ge fan i mig. Hej, ditt jävla rövål. Ja, precis. Hallå alla nya! Jag skulle helt solo. Tryck tumme upp! Ja men ni står ju bara kamp. Har någon jumppad? Har du jumppad? Nej, jag har bara hopplat upp. Right. Har ni kollat min senaste vlogg? Alla är inne i streamen eller? Har ni tittat min vlogg eller? Har du? Nej, jag har inte tittat den. Nej. Här är två och tre stycken. Jag har sett två av dina vlogs faktiskt. En taggad med sniper. Woof! Bra att du plockade han där. Vad fan fick du han någonstans? Fick du han ända där, Bultis? Ja. Han är två till. Tre till, tror jag. Vi tar med skottet då. Jag laddar då. De vet inte att du kommer, Kevin. Kolla nu, streamen. Kolla nu, streamen. GG, jag har inte vunnit. Nej, jag dog! Nice! Snyggt! Folk kommer från 30, ja. Jag har diskat. Var det inga kvar här, Kevin, eller? 100 000. Nej, jag tog det. Okej. 100 000. Jag lovar på allt. Jag slutar inte tro på mig. Så 100% vad jag har diskat. Hon tror jag ljuger när jag för en gång skulle ha diskat. Hallå, experten! Tjena, Oliver Bredman. Hon har lagt det. Hon torkade disken. Hon torkade, jag diskade allting. Petsa! Kärring. Har du hit till mig, Jas, eller? Jag har gjort... Men är du dum? Här har du. Här ligger. Förutom att torka av tre mål. Kevin ligger... Slög där. Wow. Kevin ligger slög. Vart? Nästan nere med mig här. Här. Hon tror inte ens jag har diskat, streamen. Så illa är det. Ligger en lila boll. Det är lugnt, Samja boy. Birdie homie raid. Yo, Captain Birdie, hur mår du, Lush? De springer loot lake. Va? Har Bultis... Oh my god. Jag tror att Bultis har börjat fuska, streamen. Dingo Defe, tack för din follow och kung i din idag. Vi är snart 18 000. Det är två lag här borta mot Luke Lake. Vad är fan hans? Jaja. Två här borta, två lag mot Luke Lake. Har någon jumper? Nej. Jag tror du har diskat. Det är bra att du tror på mig i alla fall. Visa det. Han är på dig. Ja. Jag ser han. Knockad. Hur
du kan inte träffa där alltså. Stil! Nej! Nej! Där har du bättre Kevin. På mig så ligger Kevin. Sniper. Är det fler vid dig Kevin eller? Jag vet inte. Jo. Nej, det är inte. 12 kills! Pappi! 29 kills! Kevin Kessler, klickbait! 29? Nej! Ja men tillsammans! Fick du 29? Ja bro! Så! Kessler är nog inte win, yes?